just kommer ta en annan väg, see if I can make it. Make it out of the hood. What the fuck? Där uppe. Ja, ah, det är den där grabben igen. Hey, I made it. Ah! Vad är du nu, Linus? Ha! Dog. Ja, då har vi spelat klart. Ja, då är vi klara med oss. What the fuck are you doing, dude? Are you... You can fly?